Om jag vill klättra. Jag slår vad. Sovsalen ligger här uppe, Harry. Rensa tankarna helt, Harry. Tänk inte ens på mig. Och koncentrera dig på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har tre delar. Du måste träffa alla pilarna rätt för att få fortsätta till nästa rond. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Väldigt nära. Väldigt nära. Väldigt nära. En gång till. Okej, Harry. Jag tror att du har gjort tillräckligt. Alors, on est là.
Använd piltangenterna för att styra din kvastkäpp åt vänster, höger, upp och ner. Du flyger automatiskt nära kvicken. Quidditch är en tuff sport, men skydden hjälper Harry. Så är Harry. Du har det nästan.
träffad av en dunkare, knuffad av den andra sökaren eller kör in i saken. Tappar du fart och hamnar längre från kvicket. Bli inte inträngd! Så ja, Harry. Tackla till den ordentligt så att du kan fånga kvicket. Bra försök! Quidditch skydd. Se till att du inte tar så mycket skada av dunkarna och den andra sökaren. Så ja, Harry. Häng på kvicken. Du har den nästan. Den här leder till fängelsehålorna. Försök inte tänka på allt struntprat om hemligheternas kammare. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Trollstaven kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna måste du trycka på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 nivåer. På varje nivå måste du lyckas träffa alla pilarna perfekt. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Bra! Du har klarat alla de nödvändiga övningarna. 15 poäng till Gryffindor. Ektoplasma gör att du förlorar livskraft. Ju längre kontakt du har med ektoplasman, desto mer livskraft förlorar du. Yeah.
Alomora. Där är Kvicken! Här kommer Potter! Här kommer Slytherin sökare! Spelar du någon utan magiska kunskaper, Potter? En dunkare är på väg mot Harry Potter! Åh, det var nära! Pengar hjälper visst inte Harry Potter! Klonken erövras av Slytherin! Slytherin har kontroll på klonken. Varför vinkar du inte åt din lilla flickvän Ginny Weasley, Potter? Jag har aldrig sett någon flyga så. Publiken står upp. Misslyckat. Ah, han tappar Kvicken. Vi vet alla vad det är. Kvicken. Här kommer Gryffindors sökare. Ravenclaws sökare ser Kvicken. Tänker inte låta den komma undan. Fin blockering. Skickas iväg åt hans håll av Fred eller George Weasley. Jag kan inte avgöra vem. Här kommer Ravenclaws sökare. Ännu en knapp träff. Ravenclaw har tagit klonken. Slagmännen har räddat sina lagkamrater från en del hemska smällar. Det här är otroligt! Häng med, Harry! Jag har aldrig sett någon flyga så. Åh, han tappar den. Han vänder. Han sträcker sig. Och missar. Infinit! Kvicken är med i matchen. Här kommer Gryffindors sökare. Här kommer Hufflepuffs sökare. Ah, han tappar Kvicken. Se upp för dunkaren, Harry! Hufflepuff sökare är ute efter Kvicken.
Fickan! Nej, kryckan kom undan. Potter är så nära! En dunkare är på väg mot Harry Potter. Titta på Potter! Harry Potter knappar in på kvicken. Otur, Gryffindor! Exceptionell! Bra fånga! Potter har kvicken! Gryffindor har vunnit matchen! Vi hoppas att ni har tyckt om dagens tävling. Det här är Lee Jordan som tackar för sig. Tjena Harry, vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Alors, on est là.
Jag är i klassrummet för trolldryckskonst. Hör du Harry, vill du byta? Ursäkta? Här är stora... Idag har du äran att få duellera med sin stolta elev. Harry, nu kommer du att duellera med någon. Får jag presentera din nästa motståndare? Hufflepuff kommer idag att besegra. Idag har du äran att få duellera mot den stolta eleven Slytherin, Harry. Slytherin får en oförtjänst. Slå Harry, nu kommer du att duellera mot någon. Idag har du äran att få duellera mot det stolta Expelliarmus. Får jag presentera din nästa motståndare? Ravenclaw har lidit ett förödmjukande Idag har du äran att få duellera mot det stolta elevhemmet Slytherin. Harry, nu kommer du att duellera mot någon. Idag har du äran att få duellera mot det stolta elevhemmet Slytherin. Slytherin får en oförtjänst. Tjena Harry, vill du byta? Vad har du? Jag har en Nimbus 2001. Den bästa modellen som finns tillgänglig för allmänheten. Du är en mycket medveten kund, Harry. Ledsen gamle vän, jag har helt slut på lagret. Kom tillbaka senare. Ursäkta mig. Alla vänta.
Alla humöra. Då så, Mr. Potter, fixera blicken på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs formen. Precis när trollstaven passerar över pilen trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 delar. I varje del måste du göra rätt för att få fortsätta. Är du beredd att försöka? Rond 1, kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor! Rond 2, kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor! Rond 3, kör! Bra! Du har klarat alla övningar i fin form. 15 poäng till Gryffindor! Svampar kan släppa ut ett moln av giftig gas, Harry. Undvik dem, eller använd Defendo för att skära av deras fot. Taggiga stickplantor skjuter. Kan användas för att skära av andra saker också här. Pröva det med deras finger. Bokkrypare i trädan där som vackra livinträden. Kasta Defender på dem för att få dem att försvinna. Defender!
Defender. Kvicken är med i matchen! Potter får syn på kvicken! Här hittar du fastköpen, Potter! Det fylls skott! Så ska det se ut! Fickan! Nej, kvicken kom undan!
Du kommer att bli berömd igen. Han är en sökare. För att ha förlorat. Ah, han tappar klicken. Misslyckat. Pengar hjälper visst inte här uppe med Roy. Åh nej, inte ett nytt överfall. Mr. Potter, vad har hänt här? Jag vet inte, jag hittade honom så här. Följ med mig, Potter. Professorn, jag lovar att jag inte... Det här ligger inte längre i mina händer, Potter. Genom den här dörren, Potter. Det här måste vara professor Dumbledore. Alla på morgonen. Professorn, er fågel. Jag kunde inte göra något. Den bara började brinna. Fox, en fågel Phoenix, Harry. Phoenixar börjar brinna när det är dags för dem att dö och sen återföds de. Fascinerande varelser, fågel Phoenixar. De kan bära otroligt tunga laster. Deras tårar har läkande egenskaper och de är mycket trogna husdjur. Professorn! Jag vill bara att ni ska veta att det inte var jag. Det var inte jag som... Jag menar, jag ligger inte bakom överfallen. Det vet jag att du inte gör. Men jag vill ändå prata med dig. Jag måste fråga dig, Harry, om det är någonting du vill tala om för mig. Förmågan att prata om ormar var just vad Salazar Slytherin var berömd för. Vad som helst? Nej, ingenting, professor. Ja, om du är säker så. Godnatt, Harry. God natt, professor. Där är du ju. Du måste gå till missnöjda Myrtles toalett. Hermione väntar där på dig. Alla på morgonen. Här är klassen med försvar mot svartkonster. Alla på morgonen. Allo,
Cliffhanger. Defender. Alohomora.
rent blod. Aha, det är lösenordet. Jag kan säkert använda det för att komma in i Slytherins sällskapsrum. Skull! Det är något konstigt med dig, Goyle. Du ser inte grym och korkad ut. Jag tyckte att jag såg en Gryffindor-elev här. Hörru, kom tillbaka! Det är något som inte stämmer. Så Snape!
Koncentrera dig på symbolen framför dig. Låt inte mitt vackra utseende distrahera dig. Trollstaven som dyker upp framför dig kommer att röra sig längs formen. När trollstaven är placerad precis över pilen trycker du på motsvarande piltangent för att träffa målet. Den här övningen består av 3 delar. I varje del måste du träffa alla spetsar i rätt ordning för att få fortsätta. Round 1. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Härligt, grabben. Du har klarat alla övningarna. 15 poäng till Gryffindor.
Jag är vid Spongify-utmaningen. Vi vet alla vad det är. Kvicken! Här kommer Potter! Misslyckat! Här kommer Slytherins sökare! Låt dem inte komma undan med det där! Gå och snacka med en orm, Potter! Får med dig! Slytherins sökare slappar på toppen! Ännu en knapp miss! Även om man inte vet vad det är. Det är ingen tvekan om att det går snabbt och hett till i rännan.
Kvicken! Här kommer Potter! Han vänder, han sträcker sig och missar! Här kommer Slytherins sökare! En ringande smäll! Fickan... Nej, Kvicken kom undan! Potter från Gryffindor missar Kvicken med knapp marginal! Du kommer att bli berömd igen, Potter! För att ha förlorat! Slytherins sökare satsa på att ta Kvicken! Vår vakter måste vara för häxan! Gryffindor vakter dyker! Men så missar! Bra kämpa! I Quirrell är det väl sådana här tillfällen som anhängarnas fantasi verkligen får ta över. Jag kan lova er att det är en rejäl strid i vallgraven. Alla får möra. Tjena Harry, vill du Vad har du? Jag har Quidditch skydd, precis som de Chudley-kanonerna använder. Jag är säker på att du blir nöjd med ditt köp, Harry. Ledsen Harry, jag har inget att sälja till dig för tillfället. Är du intresserad av ett byte? Är du intresserad av ett byte? Alors vous m'avez
göra. Defender. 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 Honom, mina barn.
Defender. Defender. Här är Flitviks försäljningsklassrum. Allå, hur är det?
Hör upp! Elever, hör upp! Rektorn vill säga några ord till er.